Vi fick ett tips om ett mentalsjukhus i Gästrikland som vi kunde få tillgång till att undersöka. Mentalsjukhuset är stängt och ingen verksamhet bedrivs där numera. Vi kunde naturligtvis inte tacka nej till en sådan inbjudan utan tackade naturligtvis ja. Vi sökte information om mentalsjukhuset men fann ingenting som associerade det med paranormal aktivitet. Det fanns inga berättelser om vilka som arbetat där och dött där. Det fanns alltså inget som tydde på att det fanns paranormal aktivitet i byggnaden. Nu vet vi, efter många års undersökande, att paranormal aktivitet finns mer eller mindre överallt. Antingen så finns det redan på platsen, eller så lockas de dit vid en eventuell undersökning. Det är inte svårt att tänka sig att det finns mentalpatienter kvar i byggnaden i form av energier. Frågan man ställer sig är i vilket skick dessa eventuellt kan befinna sig i. Sitter man fortfarande kvar i en psykos efter sin död i form av en energi? Är man blyg, glad eller rädd? Vill något kommunicera med oss och eventuellt berätta hur det var att vara patient där? Finns det energier fortfarande kvar i rummen? Har det tillkommit nya energier till platsen efter att mentalsjukhuset stängt? Varför då? Varför lockas man då till en öde plats? Vi var intresserade att se om paranormal aktivitet fanns på platsen, även om något sådant aldrig rapporterats. Så mycket elände, tragik, sorg med mera måste väl ändå sätta sina spår. Ja, då kör vi igång då. Yes. Vi kan väl börja i köket här då. Är det någon som har koll på klockan här nu så? Nej, men den är väl... Den är 23.45 nu, så att vi kan väl börja här inne. Jag vet inte var det här är vart riktigt. Där ligger ju vandrämmen på. Ja, men det har vi ingen ljus på oss. Finns det någonting här inne som vill kommunicera? Jag har hört att det här har varit ett gammalt sjukhem eller ett mentalsjukhus. Finns det någon här inne? Har det varit en matsal här eller vad har det varit för någonting? Jag tror det är en matsal. Återigen, det är bättre att prata med en sån här röst än att viska. Mm. För viskar man, då låter det mer som att det kan vara någonting som man... Kan ni se oss här nere? Finns det någon som sitter vid stolen här framme? Finns patienter kvar här? Finns det någon som kan säga sitt namn? Har någon dött här? Gå runt med Sofia. Gå runt med den där och kika runt lite hörnen här runt omkring vid stolarna. Vi kör ju första gången vi kör Melmetern i en undersökning. Och det är Sofia och Alexander som är med här. Undersöker.
Och melmetern, den känner jag av EMF digitalt och även temperaturförändringar. Så kolla temperaturen. Vad har du för temperatur nu? 20,4, 20,6. Okej, okay. Men då försöker jag ha det i minnet och så går vi runt och som sagt, vi stannar i rummet och kör ett tag. Om du kollar runt i hela det här rummet här och kolla om det finns det någonting som 1-2 grader för mycket eller 1-2 grader för lite. Kolla runt stolarna och allting. Det kan ju finnas någonting som kan sitta. Det får fast av 20,7. Vi vill ju se typen att det liksom går 1-2 grader ner eller 1-2 grader upp. Ja, helst ner. Om man säger så. Det är jag som låter. Finns det någon som sitter på stolarna här framför oss? Kan ni höra oss? Ligger stadigt kvar. Upp 20,9. 20,8. Det är bara kolla runt i alla hörn och... Det var jag som slog in. Kan ni se oss? Det är vi som går runt nu så att alla fotsteg är vi. Finns det någon som har varit här tidigare och undersökt det här stället? Vi försöker ju kommunicera. Och se om det finns någonting paranormalt som vill kommunicera med oss. Några energier. Om det finns några energier här så får du jättegärna säga ditt namn. Eller säga hej. Någonting så att vi vet att du finns här. Skrik så högt du kan. Du kan även flytta någon stol eller slänga igen någon dörr eller gör något ljud eller något, så vi vet att du finns här. Flytta en stol här framför oss eller någonting. Få någonting att ramla eller falla ner till marken. Gör någonting så vi vet att du är här. Och som sagt, jag heter Joel. Tobias är bredvid mig. Sofia, Alexander är här. Vi vill inget ont. Vi respekterar er. Vi är bara här för att försöka kommunicera. Och se om det går att kommunicera. Om det finns ett liv efter döden. Varför är man kvar? Finns det energier? Och så vidare. Så var inte rädd. Det börjar röra sig lite. Inte mycket, men lite. Hur mycket har du? 0304. På MFN? Mm. Ja, det är fortfarande för lite. Ja. Stå kvar ändå. Var det just vid stolarna här, eller? Mm, ganska precis här. Ja, som sagt, det är bara att hålla koll på. Temperaturen och... Ja. Temperaturen på 21, ingen större skillnad. Ja. Ja, men det är väl rumstemperatur, så att det är... Ja. Minusgrader. Precis. Hallå, finns det någon här inne? Var inte rädda för oss. Vi förstår att har du varit här som patient så kanske man är lite misstänksam mot främlingar och nya personer. Och det var väl länge sedan någon har varit här. Men som sagt, vi vill ingenting illa. Vill ni kommunicera så kan ni kommunicera. Ni behöver inte göra det just nu om ni inte vill.
Vi har olika sorters utrustning för att kunna kommunicera. Kommunicera när du vill. Vi kommer gå runt i hela byggnaden. Så att vill du göra det till... Alltså vill du kommunicera så flytta på någonting, smäll någonting, prata via vår spiritbox som vi kommer köra igång sen. Eller bara prata rakt ut i luften. Precis nu. Och som sagt, vill ni inte kommunicera nu på en gång? Vill ni lära känna oss lite mera? Om det nu finns någonting här. Oj, 3,6. 3,1. 0,0. Precis när jag sa det. Vill ni komma? Hörde du då? Alltså, kan ni komma och ta på den igen? Så det var temperaturen låg på den. Kom och ta på den här röda färgen. På den lampan. Eller vad ska jag kalla det för någonting. Det som, som Sofia håller i handen här. Kan ni komma och ta på den igen? Som sagt, det behöver inte komma och kommunicera nu på en gång om ni inte vill. Vi kommer inte försvinna på ett tag, så att... Följ med oss. Följ med oss, lär känna oss och sen så kommunicera om ni vill. Oförändrat. Ring ingen som vill prata med oss. Här är likadant dörr. Två likadant dörrar. Matförråd. Helt tomt eller? Ja. Ja, jag gissar på att det finns ingen mat där. Men visst har du, du har ju väl kikögonen, visst har du, du är samma. Kom ihåg, de där har vi ju nere i källaren också. Jag menar, då kan det inte vara, då kan det inte vara, då måste det vara någonting annat. Men varför har man ett kikaöga så här, om det inte är så att man ser. Man kanske bara återvunnit dörrarna. Ja, det kan det vara, för att, jag menar, det här är, det är det, man tittar igenom och kollar så att eventuellt patienten mår bra. Men det här kan inte vara någon liten, alltså det här kan inte omöjligt vara en cell. Alltså om det skulle varit en... Det är för, ja, men det kanske för länge sedan så kanske det var någonting annat. Men det låter helt sjukt att man skulle spärra in någonting i den där lilla vrån. Men som sagt, ja... Hallå? Någon här? Är någon ska göra mack åt mig? Jag börjar bli lite hungrig. Är det någon som jobbar i köket? Kan du laga till någon mat? Det är massvis med... utrustning här. Kan inte komma och göra macka åt mig? Gör någon mat åt mig. Jag är hungrig. Det är jag som åt det. Hallå? Vill du att vi ska gå härifrån? Säg att du vill att du ska gå härifrån. Kan du se oss? Kan du få någonting och kan du välta någonting här inne? Någonting så att vi vet att du hör. Kan du välta den här och korgen här eller någonting? Eller något, kanske något lättare? Kan du få någonting att ramla? Något glas eller någon mugg eller någonting? Tavla? Kanske inte finns någon tavla här i köket förvisso, men få någonting att låta här inne. Knacka i väggen eller vad som helst.
gå vidare. Mm. Det kommer lite in på fler ställen där, va? Vi går ner i källaren då. Mm. Tobias, det måste ju fan vara längre än 1,60, eller hur? Då är vi nere i källaren här då. Här känner man den här. Den här lukten, precis. 2,6. 2,6. Men hur snabbt, varför kommer det gå, eller vad? Men vi låter bara den sista steg. Kolla om det finns några elektronik någonstans. Kolla efter väggarna. Ja, det är svårt att... Jag går på samma ställe. Stå still med handen och se. Ta på den röda skärmen igen. Gå fram till maskinen i Sofias hand. Det blir kallt och mysigt här. Försök en gång till att få EMF-mätaren att stiga. Är det någonting som finns i trappan här med oss? Lite kallare än 19 grader, ja, men det är ju en källare, så att det är helt naturligt. Fast det känns inte kallt ändå, liksom. Det är ändå 2 grader skillnad. Hallå, finns det någonting här inne? Finns det någon energi här nere? Finns det någonting som är kvar? Är det celler som finns utanför här? Eller vad är det för någonting vi ser utanför rummet här? Vi kan gå dit. Vi kommer in här nu. Försök att prata med oss. Hallå. Små kylkål. Precis. Det är liksom... Och här inne då så... Ja, nu är det ju någon köksgrej, jag vet inte om... Det är liksom... Bara tryckt in vad som helst. Ja, det är ju källar liksom. Men skulle det här kunna varit typ... Där man spärrar in de värsta personerna kanske. Jag vet inte. Det är liksom bastanta dörrar. Riktigt. Och skulle det varit... Varför är det ett kikhål? Alltså det finns ju ingen anledning att... Jag menar, man vill inte... Ja, ska man sitta där, till... De dörrarna är snarare återvunna skulle jag tro.
Ja, det kan ju vara så. Jag menar, inte vill man titta in och kolla om maten ser bra ut. Alltså, vi är två. Ja, det är ju... Alltså, det var ju... Ironiskt sagt. Ja. Hallå, sagt. Har vi någon med oss här? Har du inte så smalt igen bakom, eller? Har du den här bakom? Nej. Är det någon där borta? Jag tyckte det lät så. Där, så kom lite med nu. Jag tyckte det lät som någonting som... Ska det ha varit från det här rummet eller var det från längre bort? Vi har inte varit längre bort. Vi kan ju gå dit sen då, men... Ja, vi fortsätter. Jag tyckte det lät som någonting bakom mig. Ja, någonting så här, men... Ja. Man är så koncentrerad här framme med undersöka så att man... Man måste ha alla sinnen öppna, alltså. Kan någon komma fram och säga hej? Försök att säga hej. Är det jag som låter? Har patienter varit instängda här i de här kamrarna? Är ni som låter? Nej. Det har varit instängda här i de här kamrarna. Är ni som låter? Nej. Det har varit instängda här i de här kamrarna. Är ni som låter? Nej. Det var någonting som lät det. Det lät bakom er. Det var inte jag. Du då, Alexander? Nej. Men det lät ju precis som... Luta inte du mot någonting? Nej, jag står helt still. Kom för att se. Kom och kolla och dokumentera. Jag står helt orörd. Jag rör ingenting. Du är en typ en decimeter, ja, lite mer än en decimeter ifrån. Men det lät ju någonting. Någonting. Men kan det vara någonting här så låter det? Kolla på henne där. Är det någonting för rören? För jag tog på rören nu. Ja, men innan dess inget rördes. Ja, kolla. Men du rörde ju inte nej, någonting. Det låter ju, lät ju som någonting. Jag skulle ju känt om jag kom åt någonting. Men vänta nu. Jag ställer bara en fråga. Ja, men sa jag någonting om att kan du röra någonting? Jag kanske inte gjorde det. Han inte ens säga det. Men det lät som någonting som lät på en gång nästan. Jag trodde att du lutade mot någonting. Nej, nej. Jag hörde det själv. Alltså. Och du fick 0,2 på... 0,3. 0,3. Och det är inte mycket. Det är... Men då var jag utanför. Ja, precis. Har vi någon med oss här inne? Kan du göra ett ljud ifrån dig här inne så vi vet att du är här? Kan du röra någonting här inne? Hallå? Vad skulle kunna göra det ljud om inte vi kommer åt någonting? Dörren sitter ju liksom bastant här. Det finns ju liksom ingenting som kan få den och liksom låta på det viset. Det är inifrån. Ja, det är precis. Det är inifrån. Men allting... Men lyssna. Jag står kvar i samma fotspår nu som när jag stod ju ner. Kom in och ställde mig här. Hörde du? Allvarligt, det är någonting som låter härifrån. Kan det vara någon... Är det där som gör röda? Ja. Ja, så, ja. Alltså problemet när jag hör det där när vi pratar liksom, jag hör något som smäller till där bakom. Det kan ju vara något, inget pelletsmaskin, men... Det är ingenting som... Nej. Det är ingenting som är aktivt, alltså rent maskinellt, alltså all utrustning är död. Fläktar och sånt, ja. Det är ju nedlagt, ja. Precis. Ja, men de här två dunkarna här bakom, det var bakom mig. Ja, det var också på bakom. Ja. Här är det också sån skumlukt. En gammal skafferilukt.
Vad är det sista då? Vad är det för någonting idag? Här ligger patronen. Det är ju hylsad också va? Ja. Ammunition igen. Ja. Eller igen. Nu vet inte folk, men grejen är så att vi hittar lite grejer tidigare. På ett här annat är ett tripp för ammunition också. Ja. Precis. Så, ja. Men som sagt, det är övergivet här så att... Men då har du knäppet nu igen. Ja. Alltså jag lutar luta mot väggen, du hör. Nej, vad fan är det så du kan knäppa på det viset, Livi? Du rör ju ingenting. Du har inte låtit någonting tidigare heller. Nej, det lät inte. Kan du få någonting att låta här inne igen? Vi går vidare. Var det en cell kvar? Eller cell, men jag vet inte vad det är för det. Är det någon här inne? 002 kan det, men... Kan någon ta på Sofia? Det är väl milliga ospåna också, tror jag. Står inte MG på beräkningen längst ner där? Eller längst upp? Står inte till höger om nollen? Ja, MG om milliga ospåna. Så vi vet vad det är för. Det finns ju, vad heter den andra? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Det finns milliga ospåna och så finns det någonting annat som man kan mäta. Lyssna hela tiden bakom här nu. Kan någon komma fram och säga sitt namn? Nu lät det där nere. Mm. Det måste vara normala grejer, men jag vet inte riktigt vad det är som kan... Men de tidigare var det väldigt tydliga. Ja, visst. Det. Vi går hit och kollar vad som eventuellt kan låta hårt. Det finns en obduktionssal där nere. Här nere? Ja. Då går vi dit. Längst bort. Är det någonting här bakom också? Det är en dörr som är öppen. Jag kan kolla här först då. Ja, om du inte kommer in. Här är bara någon typ av förrådsmässigt. Antagligen. Och här luktar ju godis. Gammalt avlopp. Ja, precis. Ja. Ja, här vi går in till nästa. Är det auditionsgrejerna här? Jag vet inte, ska man ligga på den? Det känns inte... Ska det inte vara så skönt att ligga på den? Nej, förvisso inte. Förvisso kan det ju vara någonting som... Vi ser att det är två grejer. Så. Det ska vi reda. Det påminner om allvar. Ja, men det jag menar, det kanske är någonting som att det lägger någonting över här och så som man, precis blodet in den här. Det känns för att det ligger ju radinligt hela vägen. Kolla här. Filma här, vad fan är det? Är det råtta? Ja. Vad ser filmen här? Råtta och spinn. Men man ser att det är radinligt. Det är det också. Ja. Jag ser det som man ser radinligt på väggen. Ja, precis. Man ser, det går ju som... Nej, som... jag tror att det är ett obduktionsrum med tanke på att det är precis... Ja, det är så. Alltså, varför skulle man ha en sån här bänk? Det är ju inte en tvättbänk eller så. Men... Sen tror jag att de har...
kanske används till andra grejer. Ja, absolut. Så, men absolut, om det är klart. Blod och rinner med det där vattnet. Döda råttor. Röda råttor, ja. Under den här. Två stycken. Det är som levande råttor, så är det. Finns det någon som har dött här, som har legat här? Kanske inte dött just på bordet, men i alla fall legat här. Här droppar bara en kram. Riktigt blött i alla handfatet. Jag skulle jättegärna vilja lägga mig på bordet. Det ser inte så jävla bekvämt ut. Men jag kan hoppa upp på det. Jävla hålla på. Jag skulle jättegärna vilja lägga på det här bordet en stund, men det ser inte så bekvämt ut. Finns det någon som har legat på det här bordet som finns i det här rummet just nu? Kan du då komma härifrån, det som du har gjort bort från? Alltså, det går inte lika, så jag kan inte lägga av. Ja, förvisso kan jag gå inte så jävla lång, tack och lov, tänkte jag säga. Jag lägger mig ner, så jag har det. Finns det någon läkare här som kommer hit och undersöka mig och kolla om jag lever? Kan någon ta på Joel? Kan någon komma och ta min puls? 02 eller dig? 08. 03. Kom och ta på mig. 02. 00. Du var uppe på 08. 2,0. 1,6. 1,3. 1,0. 0,6. Ta på Joel igen. Kom och ta på mig då. Det är någonting över dig. 0,8. 0,9. Ja, hörni. 08. 1,0. 08. Alltså det pendlar ju väl galet på hela. Är det någon som ligger bra med mig? 04. 1,4. 1,9. Är det någon läkare som är här eller? Nu 00. Nu är det på 00. 01. 02. 03. Ning alla telefoner avstängda. Ja. Vänta nu. Ja. Det här är det Joel. Det är vattenkranen. Är det den? Ja. Kan det öka? Kan du gå upp till över 1,0 igen? Om det är någon som är här över Joel, kom upp till 1,0 igen. Mm, det är någonting som låter ute. Ja. Jag hoppar upp igen då. Nu är det helt borta. Ja, det är borta. Det är borta. Det är på 2,0. Kan någon komma och lägga sig eller ta på Tobias som ligger här? Jag lägger den på bröstet på dig. Finns det någon här som vill kommunicera som ligger på bordet? Ja, precis. Det är någonting som låter. Det är det jag hörde tidigare också. Det är någonting som... Det var det som jag hörde förut. Det var därför. Hallå? Kan någonting komma och lägga ström med igen då? Och lysa upp mätaren. 3,0. Ja, nej, 0,0. Jag vinklar upp den lite grann så man ser med kameran.
Kan någon komma och lägga sig bredvid mig? Kom och ta på mig. Kom och undersök mig. Allvarligt. Det var en snabb peak med 1,7 över din band. Jag kände en ryckning. Nu kom 0,0. Men var du uppe 3,0 någonting där? Ja, en halv sekund så bara. Ja, men det är ju skuff, för du fick ingenting. Nej. Du hade inte noll, det var noll hela tiden. Ja. Du kan inte vara kameran. Nej, kom, nej. Sätt dem över kameran. Gå och kolla. Men det händer ingenting. Låt dem hålla 20-30 sekunder. Men det händer ingenting. Nej, jävlar. Det finns ingenting som kan... Kameran så här nära, det spelar ingen roll. Kameran utstrålar ingen EMF. Jag lägger den på dig. Ja. Kan någon komma och undersöka mig? Ta på mig. Kolla min puls. Men just det där ljudet som jag hörde från cellerna där borta, det är liksom debunked. Det är liksom, det är... Ja, det är... men inte ljudet inne där, dunk-dunk. Nej, det är lite skumt. Är det någon som vill komma och lobotera Joel här? Igen? Leta efter hans ljusmask. Kom och lägg dig över mig, eller på mig. Han har varit staden 0,0 sen vi la den på magen. Vi provar att gå ner. Ja, precis. Ballen? Ja. Nej, tyvärr ingenting att göra. Nej, den är död. 0,1. Ja, men du sa att det gick upp snabbt. Nu är vi fasta på valet. Ja. Nej, men alltså att det går upp pika 3,0. Om du sa att du gjorde det. Ja, jag gjorde det. Men alltså... Här är det 0,3. Backa. 0,0. Ja, men alltså... 0,3. Det är som att man ska det är som att... Ingen har ju någonting igång. Det är ju flygläge på allt. 0,1. 0,2. Ja. 1,4. Alltså det finns ingen längre sängarna. Nej, 2,3. Kom här nu, kom här nu. Den hoppar jävligt mycket. Kom, filma. Vacka lite. Kan du få den att öka en gång till? Vi var uppe på 2,4 nyss. Om det är någon här, försök att ta på den här en gång till. Det är så snabba. Det finns liksom ingen längre sängarna. Våra telefoner är i flygläge nu. Enda som är liksom, det är kameran som vi håller. Och den skickar ju ut någonting så här pulserande. Nej. Vänta. Här vi går vidare. Fan, 2, ja, men det går på 3 på dig. Ja, ja. Vad tror du på det? Jag ser inte, jag tror inte vi fick med det med kameran. Och så då går vi upp då till våning 1 då. Ska jag ta trappen? Har du ställt den där? Jag kan inte ta den här. Om någon filmar på den. Han stängde av. Nej, du har fast. Jag bara på. 0,2. 0,6. Hallå, finns det någonting i trappan? Vänta. Nu går backa. Här någonstans, det var liksom innan. Finns det i, alltså det är sten. Varför får man 0,5? Alltså det är så lite EMF, men det är intressant. Varför dyker det upp så liten?
Finns det någon här som vill kommunicera? Prata med oss. Du kan komma och ta på den här apparaten jag har i handen. Finns det någon här som vill prata med oss? Hallå? Var du patient här? Varmt här. Bodde du i det här rummet? Kan du ta den? Du kan filma och så kan du köra lite grann. Håll koll på temperaturen, 21,5, och så håller du koll på själva EMF-grejen här. Låt oss gå in i respektive rum och kolla om det lyser upp någonting. Hallå? Är någon kvar här inne? Finns någon kvar? Det måste ha varit jävligt jobbigt att vara patient här. Var du medveten om att du var sjuk? Var det jobbigt att vara här? Saknade du din familj? Vad heter du? Kan du säga mamma och våra namn? Jag sa något. Kan du säga vilken sjukdom du hade? Förstod du att du var sjuk? 21,9 gick upp till direkt. Temperaturen? Ja. Längst ner? Ja. Så. Det börjar stiga det. Det är ju varmt så att det är helt naturligt. 21,9. Håll koll på EMF-mätaren och se om den hoppar så mycket som gjorde i källaren. Och nu blir jag gått ner på 21,5. Det är ändå 0,5. Alltså det är nästan 0,5. Det är ganska mycket. Så mycket. Upp och ner? Ja, väldigt mycket.
Finns det någon här i rummet med oss nu? Följer du efter oss? Mm. Ska vi svänga vänster? Det går lite snabbt mellan rummen här. Sväng in här då, kika. Atron, finns det någon här inne? Finns det någon kvar här inne som kommunicerar? Det kanske inte är så vanligt för er att få besök. Känns det konstigt? Kan du säga ditt namn? Hur var det att bo här på, eller vara patient här på sjukhuset? Trivdes det här? Jag har hört någonting på övervåningen, någon sån här duns eller något. Någon sån här går upp där genom dörren. Är det någon där borta? Jag kör här. Ser du oss? På lite bättre ljus. Var det du som gjorde ljudet där borta? Vi kommer strax till dig. Om det finns där borta, vi kommer strax. Vi ska bara kolla vidare här borta en liten snabbis. Du har något rum kvar här. Ja, två. Ett där, ja, flera. Där är ju flera där inne. Här kan vi kika. Vad kan tänka mig här? Nu lät den därifrån. Varför gick därifrån? Ja, vi går tillbaka alldeles strax. Här måste ju liksom kanske få funnits en säng någonstans åt någon vägg här då. Kanske vi, ja, vi hade väntat om det var lite skönt där. Här borde man ju tycka att det fanns en kikor, men det kanske var den värsta personen som liksom blev placerad där. Alternativt att de som under vissa perioder hade jävligt jobbigt, att de var tvungna att slänga ner dem där mer. Kanske självmordsbedrägna. Ja, gör illa sig själv. Liksom. Ja. Under bevakning? Eller? Absolut, ja precis. Självmordsbevakning, vad kallas det? Ja. Den andra är som vanligt sjuk här också. Mm. Det behöver inte bara vara kontantpatienter, det kan ju vara lite. Ja, visst. Ja, vi knallar vidare. Eller vi har ett runt till höger, va? Och som sagt, viska inte utan prata normalt. Om du säger ingenting. Här, 0,2 direkt här i höger. Men stå fast på 0,2. Och nu 0,8. Men nu är det roligt. Kanske någon som försöker kliva i garderoben. Ja,
Kommer någon med oss här inne? Hur många energier finns här i det gamla huset? Finns det någon här inne som vi kommunicerar överhuvudtaget? På vilken våning finns den personen? Och vad heter den personen? 2,1, kom. Men så. Upp på 2,1. Men det kommer så snabba. Mm. Hur kan det komma sig att det är så snabba? Ja, det är en bra fråga. Ska vi komma fram en gång till? Vi är helt ofarliga. Någonting som swishar förbi kanske? Du kan ta på den här så kommer siffrorna att förändras. Kom fram en gång till. Kom jättegärna fram en gång till. Vi går vidare och till nästa gång. Nej, de är snabba. De vet inte vad man ska säga om dem riktigt. Det är ju liksom, behöver vara några sekunder i alla fall. Ja, precis. För att det är för snabbt för att kunna liksom säga att det är någonting som är paranormalt. Nu ska vi se, då går vi tillbaka där ljudet kommer från. Härifrån. Är det någon som gör något ljud härifrån? Du har varit inne i det här rummet. Är det någon som gör något ljud härifrån? Vill du ha vår uppmärksamhet? Då har du fått det. Mm. Lite dryggskott? Nej, det var som inte. Är patronen? Nej, det var som jag tryckte på sidan och nästan knuffade undan. Ouch. Kanske en lilla ryssar. Hallå? Är det någon som är här med oss? 02-05 04 02 Någon. Det är väldigt snabba grejer. Vad är det som... Någonting... Det kanske var spelnät. Det måste vara... Ja, det är inte omöjligt att finna spelnät här. Kan vi komma fram igen? Ta på den här. 02. 04. 00. Det går ju så snabbt. Gör den här igen. Kom fram och ta på maskinen som Tobias har. Kom lite närmare. 01. 04. Bra. 07. 1,0. 0,6. 0,3. Fortsätt, kom närmare en gång till. 0,0. Ja, det är bra, men en gång till. 1,9. 1,8, bra. 1,5. Fortsätt. Kom tillbaka. Försvinn inte, kom tillbaka. 0,0. Om du gör en tredje gång i rad, då tror vi på att någonting är här. Försök att få siffrorna stiga en gång till. Tredje gilt. Kan inte få den över 3 då? 3,5 eller 4,0. Då ska jag bli imponerad.
Kom igen. Ja, kom igen då. 3,0, 4,0. Öka. Kom igen. Ta i nu då. Ta kraft från oss och försöka höja den till 4,0. Sista gången, sen går vi ut från det här rummet. Vi lovar. Får du nu 1,0 så går vi härifrån från det här rummet. Kan du få upp den till 1,5? Höj temperaturen till så här. Höj EMF-mätaren, siffrorna som du säger, 0,0. Höj den till 1,5. Plötsligt är helt dött. Mm. Men ja, är det någonting som följer med oss så är det någonting som inte stannar kvar. Är 0,1. Det är någonting som inte stannar kvar speciellt länge. Kom och ta mig i handen. Gå fram och ta våra händer. Är någonting, om det är någonting som är här så kan det vara någonting som är eventuellt rädd. Mm. Han känner inte oss och vågar. Den är här och sen så försvinner den 0,3. Alltså den här försvinner för att den vågar inte vara kvar hela tiden. Alltså jag bara spekulerar. Ja. Och tänk dig själv om någon kommer som man inte känner, om man är sinnessjuk eller vad det nu kan vara för någonting. Ja. Men man är nyfiken. Mm. Fast man vågar inte vara kvar. Och många som står och pratar ja, och frågar grejer liksom. Är du här? Är du kvar? Är du en ung flicka eller är du en ung pojke eller en äldre man? Kom igen. 0,3. Ja, fortsätt. Jättebra. 0,7. 0,4. Kom igen snälla. 0,2. 0,0. Ja, men det kommer och går. Mm. Ja, vi går vidare. Nu ska vi se var kommer ifrån. Ja, vi ska hitåt. Här har vi väl, vad jag uppfattar som, om det är samma ställe här nu. Här måste ju vara där de har suttit med dörren låst och så kanske man har fått ut sin medicin eller någonting. Jag vet inte om det verkar inte finnas någon lucka här, men typ att någon har suttit här inne, personal har suttit inne. Vad tror du om det, Alexander? Ja, det skulle nog vara möjligt. Och så att patienterna var här ute. Satt här och väntade. Ja, eller stod här och väntade. Eller satt här och väntade med stolar. Det här är det här rummet som jag har. Här kom det med förslag. Tobias, kan du tänka dig liksom att de har suttit bakom rutorna där och övervakat patienterna? Ja, vänta, jag vill ha medicin. Ja, okej, vänta, vi kommer ut snart. Det här rummet, det var det jag var inne i. Eller jag var ju runt lite överallt där. Och kollade. Men just det här rummet var ett sånt där rum där jag kände att jag inte tyckte det var så trevligt att vara. Och jag tyckte det var för mig. Men ibland så är det ju så. Alltså om jag tror rätt här så här måste ju de flesta patienter kanske stått och väntat på sig. Men det är ett vanligt rum av någon slag. Ja, precis. Jag tänker är det någon här inne? Och då finns någon patient kvar här inne. Kom fram till den här som jag håller i min hand och försök att få siffrorna att öka där uppe. Där det står 0,0. Kom jättegärna fram och ta här. Kom och ta Tobias i handen. Skaka hans hand. Ta på hans hand. Hallå. Snälla, kom fram och ta på den här maskinen. Du kan prata rakt ut i rummet här också. Var inte rädd att prata med oss.
02 00. Jävla spindelnät alltså. Om det finns en hel del. Ja, hon tror att hon har rivit ner de flesta. Ja. Kom fram här nu. Gör ditt bästa. Om ni är flera som är här, kom tillsammans. Kan du få temperaturen att sjunka i det här rummet då? Det står på 22,1 nu. Kan du få den att sjunka under 20? 22. Kan du få den att sjunka? Ökar istället. Ja, det ökar. Och det ökar ganska. Ja. Och sen ökar ju rätt kraftigt ändå. Ja, nu har jag fallit ner. Jag har gått upp på 23, då har jag gått upp en grad på 10 sekunder liksom. Finns det ingenting här inne som vi kommunicerar? Ingenting på den här våningen? Borta vid fönstret? Ja. Gå fram och ta på den där en gång till. Såg att den pikade högt där på 2,4. Försök göra det igen. Jag har sagt att temperaturen faller nu beror ju för att antennen står ju mot fönstret. Själva fönstret, så att virket här är kallt. Ja. Så det är inget konstigt med det. Snälla, kom fram och ta på EMF-instrumenten här framme. Den är sådär. Den är också från handen, längs på väggen. Ja, jag ser. Kan du komma och ta på apparaterna som lyser? Kan du få den att... Ser du siffrorna längst upp där? Om du tar på apparaten så kanske den kliver över 3,0. Kom och ta på den. Försök att ta på den. Jag vet att man måste ta, det tar oerhört mycket kraft. Men ta kraft av oss. Gör något ljud. Visa att du är här. Du hör oss. Hör du våra frågor? Ska vi kika upp? Det är en våning kvar, va? Två. Två våningar. 1,6, 7,5. Och ner. Ställ tillbaka när den stod. Mm. Och så tar den på samma sätt igen. 0,0. Händer ingenting. Händer ingenting. Alltså det är ju... Det är jätteskönt. Ja, jag vet. Alltså 7, det är ju snabbt. Men det är så snabba pikar liksom. Så att det är svårt att... Säg att det är paranormalt, det känns bara skumt. Jag skulle nog säga att det är någon tillfällighet av något slag som att den pikar upp så mycket under så kort tid. Men samtidigt, så om man nu ska spekulera, så som återigen så kan det ju vara någonting som är här och liksom... Nu gjorde hon samma sak. Sofia gjorde samma sak
alltså 2 gånger. Första gången så 2,0. 2,5. 0,8. 0,4. 0,1. 0,0. Alltså vi får ta med en andra EMF-mätare sen nästa gång vi går med spiritboxen. Och så får vi försöka kolla om vi kan få samma utslag där. Och nästa våning det var blod på väggen. Stör ut på något sätt så det blir väldigt lite märkligt. Mm. Eller någonting som passerar väldigt, väldigt snabbt. Ja. Någonting som är fladdrar förbi va? Kan vi börja prata? Här känner jag, känner jag kyla. 0,6. Det känner, oh, vad är temperaturen här? 5,9, det var ingen temperaturskillnad. Här känner jag kyla. Men det, här känner jag kyla. Kom och känna. Ja, vänta, dörren är öppen där. Kan det vara dörren som... Det kan ju blåsa härifrån. Stäng dörren. Det är ingen skillnad på dörren. Ja, men då prövar vi att prata om den spökkylen. 22,1. Det är varmare här än vad det var där inne. 22,3. Alltså, sträck ut handen. 22,4. Sätt ut handen. Det känns kallt. Visst är det? Det känns kallt. Temperaturen rör sig inte. Då börjar vi prata om den här spökkylan, alltså det som inte kan... Och det här är det som jag har, det här är min tes om den här spökkylan, att det inte är en knärspkyla överhuvudtaget. Nej. Utan att det är någonting annat som gör att våra kroppar, hud reagerar. Någonting reagerar på. Någon typ av signal gör att kroppen tolkar det här som kyla, och vilka signal om kyla till hjärnan. Lite grann som sjätte sinne eller vad ska jag säga? Någon slags, eller att det är en slags elektrisk impuls som är så pass lik den impulsen vi har för kyla. Så att hjärnan blir lurad. Att lura hjärnan är inte så svårt. Nej, att lura hjärnan är väldigt enkelt. Och huden är den ganska största organet, det är också det absolut mest lättlurade. Ja. Så det är, och ganska primitivt. Ja. Så att det är klart att vi är en signal tillräckligt lik kyla, så kommer vi låta kyla. Precis. Det behöver inte vara, det behöver inte ens ha med kyla. Jag känner ju liksom att det är kyligt. Alltså det har inte känt på någon annan våning. När vi kom upp här så kände jag i trappan att det blev lite kallare. Men... Är det blod på väggen här? Ja, så låter. Ja, jag ser nog inte blod. Var är blodet någonstans då? Flytta lite så fel. Ja. Jag vet inte om du ser det. Tror inte det är för ljust. Ska jag försöka tända ficklampan så är det bättre? Jag ska stänga om så här så kan vi se. Ja, jag vet inte. Där har du ju. Här uppe. Här har min hand. Det syns ju inte så superbra i kameran i alla fall. Nej. Om du tänder ficklampan och visar det. Ser ni? Där ser man. Ja, precis. Där ser ni. Är det blod eller inte? Det låter... Här också ser ut som en tumme eller någonting som är draget här. Ser ut som en stor tumme. Alltså... Precis. Filma det. Precis. Alltså var... Precis. Filma det. Precis. Alltså var... Precis. Filma det. Precis, och så var på väggen mitt emot här. Tjena, är du här nu? Nej. Kom och prata lite. Du kan väl stanna en stund? Ja, den försvinner lite för snabbt. Där har vi ju eventuellt på väggen också, motsatt sida här. Vi är på båda sidor. Det är som att någon har slängt sig fram och tillbaka och varit arg eller fått något utbrott. Ja. Det är liksom, det ser ut som fingerdrag av det här. Precis. Färg, ja, det ser ut som en färg, men det är svårt att veta exakt vad det är. Ska vi börja med sin kanske och jobba lite? Mm.
Är det någonting som följer efter oss? Och sagt, man kan inte vara hur länge som helst i varje rum heller, för då kommer alla komma härifrån. Och sagt, var inte rädd att prata med oss. Hur Sofia sa prata bakom honom. Kom gärna och prata. Jag går helt själv också. Om du är lite blyg. Får du komma till mig istället? Oj, det är jag som åt det. Det var jag som sparkade på en grej. Ett gammalt kök. Eller gammalt men... Hallå? Kan du öppna någon dörr eller smälla igen någon dörr eller göra något ljud av något slag? Som sagt, var inte rädd. Det heter Paranova. Undersöka paranormala fenomen. Jättesugna på att försöka få kontakt med om det finns någonting här. Jag slåter. Som sagt, det är lite skumma EMF-mätningar, eller EMF-utslag. Väldigt snabba EMF-utslag som försvinner bara. Du springer förbi oss för fort. Vi skulle vilja att du stannade lite längre. Nu låter det här. Jag hörde också att det lät dem. Det var ingen röst eller någonting, utan lät bara det var ljud av slag. Jag ska bara flytta mig så ställer jag mig bättre. Här uppe. Det är där som låter. Det är det som låter. Här uppe. Den låter. Det är där. Det är vakt. Precis. Vet. Det är bra att vi kollar igenom sådana saker, för att det är så lätt att tro att det kan vara någonting. Det är en till som plopp. Hörde du? Bunk. Precis när jag kom in. Jag ska kolla om jag går förbi här igen. Om det låter. Om det knarrar i golvet. Jag gick förbi. Bunk. Hörde du? Det kommer du höra på filmen sen. Vänta. Allt på tysta. Nej. Jag testar en gång till. Precis när jag gick förbi så knäppte du till dig. I garderoben. Det knäppte i garderoben precis när jag gick förbi. Det ser ingen ljud eller någonting. Ni ska stänga dörrarna här, garderobsdörren. Det är mycket knak, men som sagt, jag tror att det är helt naturligt, men det är
när man precis går förbi, och jag tror inte om det var ett golv eller någonting när jag gick förbi, liksom att det skapar någon typ av ljud. Jag menar, det är gammalt, det är trä, du vet hur trä är. Men att kyla och värme. Hallå, det är tillbaka nu. Kom inte närmare. Vi är inte farliga, vi kommer inte göra någonting. Är det någon som går där ute? Hallå? Någon här? Sofia som pratar om kan. Kan ni göra? Ska jag ta tuggummi? Ja. Det är natten i däcken som jag kommer. Finns det någon här inne? Gjorde du ljud där? Var det du som gick där inne? Men det knakar från taket lätt och så. Alltså, det är klart det rasar massa skit här, så att jag menar det är... färg och massa annat skit som rasar, så att det var helt naturligt. Ja, där... när ni gick in där så att knaka till i taket, ja. Så det var det som var. Men sen, ja, tittar hur det ser ut så. Det, ja. Det finns en annan grej jag ligger på marken här. Ja, precis. Det knakar där också. Är någon ska knacka i väggen? Ska du knacka i väggen? Kan du knacka efter mig? Tänkare,
Jag måste titta ut genom fönstret här kanske. Och längta efter friheten. Får det vara som medicin i sig och inte blir bättre alls. Precis. Blir bara mer psykiskt sjuk. Som sagt, det finns ju ingenting som... Det är liksom... De har ju tagit bort det. Jag vet inte hur det är gammalt det här, men... Jag menar det, om det är från 1901 eller vad det kan vara från, så... Eller vad det, jag vet inte, men... Det är liksom... Det har varit en förändring på 16 år. Ja, ja. Ja, ja, visst, visst, visst. Men det är ju nu det ser så övergivet. Precis. Ja. Har vi varit där längst ner, eller? Ja. Var det där? Ja, precis. Ja, men då går vi väl upp. Ja. Ja. Gå upp på sista våningen här då. Kolla alla flugor som ligger döda, insekter som ligger på golvet precis nedanför trappan till höger. Alla bara där för en massa flugor också. Gå alltså upp på sista våningen här. Vi har källarvåningen, bottenvåningen. Våningen. Första, andra och tredje våningen. Och det här är tredje våningen. Det här är den här försiktiga golvet där vi borde kunna lasta sladden. Alltså inte sladden. Hallå, är det någon där uppe? Jag tänkte på bottenvåningen. Så har du bottenvåningen där vi sitter. Mm. Så har du en, två, tre. Ja. På trean är vi på nu, vi är längst upp nu. Ja, precis. Så blir det fyra våningar om man räknar med bottenvåningen. Och fem i källaren. Ja, precis. Hallå? Vad är det som låter? Ja. Det är för snabba grejer som kommer. Det är... Det var en massa av det där. Gå lite utspridda här. Hallå? Någon kommer på. Hej, kom fram och hälsa. Det är jag som. Det är jag som. Det verkar komma så snabbt, EMF-utslagen så. Så man ska vänta med den andra mätaren också. Vi gör det sen när vi går nästa år. Det här känns ju väldigt att det blir så konstigt. Ja, det är så snabba grejer som kommer. Jag vill spela lätt igen. Vad är det till den där, Karin? Där finns jag på att få. Du springer först och tar allihopa. Tobias, gå in i rummet först här nu. Här? Ja, vilket som helst. Det får mig att det är någon getingbo där inne. Ja, det är ett getingbo där inne. Ja, precis. Det var inne i vänster. Ja. Peter, håll på det. Där. Ja, så stänger vi här och försvinner lite igen. Svet håll. Nej, det är andra. På andra sidan. Nej, det var andra. Hallå? Är det någon här uppe? Är det någon som vill komma och prata? Ja, vi går väl in då. Får jag ställa den här på, vad är det för någonting? Såhär... Kan du ta kameran så? Nej, jag tänkte bara om jag skulle ställa, men jag var skönt att bara låta den stå någonstans. Men jag tror inte att det är så bra här. Han pillar inte på den där rasa i järnklämmen. Vi håller med Tobias på Riverhuset här. Ja, man kan 0,2. Komma ut till någon... 0,1. Ni är snurra fattigare. Nej. Ni har ju Tobias provar och grejer med sig. Får igen då nu då. Du, var inte det här fönstret öppet förut? Var det kanske på andra sidan? Ja, det måste ju vara.
så. Ja. Hallå? Finns det någon här? Sofia som pratar. Finns det någon här inne? Alexander som pratar, eller som skrattade. Ja, det är precis det. Då måste vi stänga dörren. Fukta fingret så stoppar du. Lys där för det. Ja, rätta inte upp dem så vi har tagit lite getingar. Och du är lite rädd. Jag gick förbi där precis. Men jag vet inte om jag inte tål dem heller. Jag har varit förlamad i Grekland. Här, så ja. Om de är jättestora grekiska. Nej, jag tror. Jag tänkte vi skulle köra så här, vet, när man har förbinda och så står. Pinjata. Slå på var du vill. Här inne här så går vi inte och stänger. Så kan du se till dem. Vad går du upp ändå? Eller äter någonting då? Om det. Jag fastar på din hårtofsen när du går därifrån och sitter och viker upp. Det är redan spinnat av. Kolla, det blir en orb på skärmen. Ja, det är från ficklampan. Ficklampan. Jävla getingbo. Ja, det verkar inte som att det är någon som vill prata överhuvudtaget. Så vi går vidare då. Följ med oss gärna. Det var Sofia och sånt i bakgrunden här, bara så vet. Ja, eller vad hon sa. Här har du satt för... Ja. Följ lite bara. Vad fan är det där? Ja, det har runnit ner från röret. Vad rostskit. Det där såg ju... Va? Det är en gammal sked som ligger där. Nej, det är en annan som var här. Vad fan har du på? Här var vi varit på. Mm. En gammal eller älvstad. Så här har jag hört något speciellt som har under värmerum av något slag. Eller... Ja, personalrummet. Ja, precis. Jag skulle ha det lite bättre. Ja. Finns det någon här inne som fortfarande sitter och myser vid älvstaden? Kan du säga ditt namn, du som har ritat på väggen, om du finns kvar här? Det är min mage som låter. Det är vatten som rinner i bakgrunden. Är det någon med oss här? Hoppa upp och ner hela tiden. Ja, så man ska ha den här. Mm. Kan någon komma fram och säga sitt namn? Det är vatten som droppar i bakgrunden på oss. Tobias sa den hans nyligen också. Mm. Hallå? Någonting som flög precis framför kameran nu, nyligen, tror jag, om jag inte så fel. Flög från Sofias upp så här på något vis. Mm. Nej, jag vet inte vad det var för någonting. Var det bara på kikassan? Ja. Inga utslag med den här. 5,6. 2,9. 2,9. 2,7. Och som bara dog han, från 0
från 2,7 till 0 liksom. Från 5,9. Alltså det är så snabba grejer. Men det är så skumt att det händer i nästan varje rum någonstans, ja. Och så borta. Ja. Ja, vi går vidare. Hallå. Är det någon här inne? Hallå. Om du är här, kom fram till oss. Vi är inte farliga. Vi vill bara prata lite. Vi ser att du är här. Det är någon som pratar bakgrunden, Tobias. Det är någon som pratar bakgrunden, Tobias. Det är någon som pratar bakgrunden, Tobias. Vad är Sofia som sa? Vad är det som kallar? Förlät som du sa. Nej. Var det inte då? Gjorde du inte den där? Nej, det är ingenting. Det lät precis som någon sa, kolla. Eller gjorde någonting med någonting. Okej, okay, jag får lyssna på. Det lät precis som, jag tror du gjorde något, något andra grej. Eller att, det lät ungefär som, nej. Det lät lite grann som, kolla lät det som. Ja, nej. Jag måste lyssna på det. Ja. Hallå. Finns det någon kvar här uppe? Finns det någon här som vill prata? Det låter i golvet. Så det här ljudet kan också bli så skumma när man sitter och lyssnar. Vatten som rinner som sagt. Alltså det går ju 3 sekunder så är det liksom dött. Så att det känns lite skumt det. Jag tycker inte det känns trovärdigt. Nej, inte den här då. Nej. Nej. Det går upp och det går upp ganska högt. Ja. Och sen försvinner det väldigt fort. Var är det högsta den varit uppe? 1,3. 1,1. 0,7. 0,5. 2,2. Och så dör de. Ja, men vi får köra den andra också. Får se. Då får 2,2 man... tillbaka igen. 0. Ja, det är liksom... Den hoppar. Den hattar väldigt mycket. Mm. Och det är ganska stora. Det är inte 0,3, 0,5. Utan det är 0,0 till 0, eller 0,0 till 2,0. Till 4,5. Ja, precis. Det är ett jättehopp liksom. Ja, vi kör. Hallå? Har vi någon med oss som kan prata? Som vill kommunicera?
Sätt spetsboxen närmare mig. Har vi någon med oss här nere? Finns det någon patient kvar här? Hej, jag finns. Finns det en match? Bara försöka. Ja, jag har sett en patient. Kan någon komma fram och presentera sig? Vi skulle vilja veta om någon är här, om någon är kvar här. En gång till om du kan. Jag har ju kraftigare. Ja. Kraftigare blir man nästan till få. Nej.
Är det någon som är med oss här, så prata gärna. Nu. Nu. Fortsätt att ta på MF-mätaren. Nu börjar det. Kom igen. Fortsätt att ta. Gör ditt bästa. Jag skriver bra med dig. Hallå, har vi någon med oss? Nu kommer vi. Kan ni se oss? Är det någon som står kvar i rummet här? Det är på. Är du kvar här i rummet? Finns det någon här inne? Kan du komma och ta på den gröna lampan? Mm. Kom och ta på den igen. Det finns ett... Den här gör jag inga utslag på dig. En gång till. Kan du komma och ta på den gröna lampan? Kom och ta på den. Fortsätt. Kom och ta på den gröna lampan. Var inte blyg. Är det här i korridoren eller med oss i här i rummet eller? Om ni är flera här uppe på den här våningen, kom tillsammans och hjälp så. Använd den energi ni har. Ta på utrustningen framför oss här. Nu ja, uppe på rött. Ända upp till rött. Bra. Kan du få upp den till rött? Och nu 0,0. Och sluta blinka. Har vi någon med oss här i det här rummet? Titta. Direkt i den här stan. Kan jag passa på... Är det så otroligt fega så inte ens vågar säga ett enda ord? Är du inte sugen på att ta en medicin? Jag har medicinen här borta. Kom och berätta om du vill ha medicin. Nu. MF-utslag, du är på rött. 0,5, 0,6. Nu är du fast också. Ja. 1,1, 1,2, 0,0. Jag var fast en liten stund där. Ja, men... Ja, precis. Det där är intressant. Ja. Tycker ni att det var bra då här? Nu går vi upp en våning. Är det någon som vill följa med så gör jättegärna det. Följ med oss då. Nu kommer vi. Om det är sant att de där mördar där. Lys upp lampen om de tog självmord här då. Lys upp lampen om du vill att vi ska gå härifrån. Toppen är gröna. Okej. Då går vi.
Tack för att du kompenserar. Om du också vill att du ska gå härifrån, kan du få lamporna att lysa upp igen? Kan du få den gröna lampan att lysa upp? Ja, fler lampor lysa upp. Vill du att du ska gå härifrån, så får du gröna lampan. Det är viktigt att den tar precis på den gröna lampan. Försök att ta igenom apparaten. Okej. Du vill att vi går härifrån, det kanske är samma. Vi går, fortsätter. Vi går in här då. Vi har två rum kvar så går vi ifrån här. Försök att jag kan prata igenom den här apparaten jag håller handen här. Vi kan faktiskt kommunicera det här. Följer du med oss nu? Om du följer med oss nu, kan du lysa upp lampan och visa att du följer med oss? Följer du efter oss? Är det du som vill att vi ska gå härifrån? Lysa upp lampan om det är så. Följer du efter oss, vill du att vi ska gå härifrån? Okej. Kan du lysa upp lamporna mer? För vi kanske är lite för stort. Kan du lysa upp ännu mer? Tre lampor. Försök att lysa till rött. Då går vi direkt härifrån. Få alla lampor lysa upp, då går vi direkt. Vill du att vi ska gå ut ur huset? Ja, vi ska lämna det här huset. Vill ni vara i fred? Ta på lampan om ni vill vara i fred här inne. Han gick ju på ett meter till 21, till 8. Okej. Hallå! Förstärka kabeln. Är vi här igen? Är det någon som vill prata? Vi kommunicerar med oss. Jag toppar den nu. Kan du toppa den? Kan du komma och toppa den som jag gör? Gör som jag gör. Är du rädd? Är du rädd för någonting? Där, titta. Är du rädd för oss? Uppgörna. Titta. Vad är du rädd för? Har det hänt någonting? Titta. Kan du måla någonting på väggarna här? Det är inte ensam på våra hjärtan. Vill du ha hjälp? Skäms du för att du tog livet av dig? Då satt jag en rappmattan mot något elektriskt hela och kan gå till handen. Det finns ju elektriska saker i huset. Okej. Är du en patient? Är du rädd? Är du kvar här? Är du rädd för oss? Borde vi vara rädda för dig? Vill du att vi ska gå härifrån här också? Lys upp lampan om du vill att vi ska gå härifrån. Lys upp annat än rött om du vill att vi ska gå härifrån. Vill du att vi ska stanna kvar? Vi kan stanna en stund till om du vill, men då vill jag att du lyser upp lamporna igen. Vi kan stanna kvar och hålla en sällskap en stund. Det sista rummet då? Längst bort då.
Vad är det som händer då? Hallå? Hallå? Har du med oss in hit också? Hallå? Sista chansen nu att prata. Kan du inte komma och prata? Nu har ni presenterat, ni har varit och tagit lite grann på oss. Ni har visat ni här. Kan inte säga någonting till spiritboxen här som har handen. Säg någonting via den. Kan du säga hej då? Säg hej då. Hej då. Ska vi gå nu? Batteriet slår upp. Vad händer? Blink. Blink. Ända upp till rött. Ska säga hej då igen? Blinka om du kan säga hej då. Mentalsjukhuset blev precis så intressant som vi trodde att det skulle bli. Vår SP11 lyckades fånga ett svagt hej, men det var mer eller mindre allt. Det fanns några till eventuella EVPs, men dessa var så svaga så vi valde att inte ta med dem. Vi lyckades däremot fånga två bra EVPs med videokameras mikrofon, där den ena låter som en kvinna som säger hej hej, medan den andra EVP:n viskar Joel. Där ser man. Är det blod eller inte det? Här också ser ut som en tumme eller någonting som är draget här. Ser ut som en stor tumme, alltså. Precis. Filma det. Precis, och så var. Precis. Filma det. Precis, och så var. Precis. Filma det. Vad kan man dra för slutsatser av det? Hade kvinnan som sa hej hej något med blodet på väggen att göra? Var det hennes blod? Var hon platsbunden och tidigare patient där? Eller lockades hon dit på grund av att vi började kommunicera? Vad ville energin som viskade Joel? Ville den göra mig medveten om att den visste mitt namn? Det är någon som pratar bakom den, Tobias. Det är någon som pratar bakom den, Tobias. Under våra undersökningar så är det oerhört svårt att veta om man kommunicerar med platsbundna energier som tidigare levt på platsen, eller om det är energier som lockas till platsen då vi undersöker. Detta är nästan omöjligt att veta, och det är något vi behöver filosofera över. Hur kan vi få bevis på att personen verkligen är ifrån platsen? Är det viktigt? Är inte kommunikationen viktigast ändå? Alla EMF-utslag då? Först och främst ska ni veta att det finns ingen elektricitet i byggnaden då den varit tom under många år. Vi får mer eller mindre EMF-utslag vart vi än går i byggnaden, och det kändes som att något följde efter oss oavsett var vi gick. I början så fick vi väldigt snabba EMF-utslag som försvann mer eller mindre lika snabbt som de kom. Lite senare så fick vi längre och kraftfullare EMF-utslag. Hur kommer det sig? Kan det vara så att de eventuella energierna som fanns på platsen var blyga och inte riktigt vågade komma fram i början? Blev de mer modigare efter ett par timmar under vår undersökning? Det är svårt att svara på, men så mycket EMF-utslag har vi aldrig fått på något annat ställe. Fångar vi någon orb då? Vi lyckades fånga en intressant sak som flög förbi Sofia och som eventuellt kan vara en orb. Under vår undersökning så såg vi knappt något damm, så jag låter er avgöra vad ni tror det är. Det intressanta är att den eventuella orben kommer efter att Tobias ropat hallå. Slump eller inte, låter jag vara osagt. Hallå.
så får jag precis framför kameran. Jag tror jag att Sofia flög från Sofias upp så här på mig. Nej, jag vet inte vad det var för någonting. Finns det då energier kvar på mentalsjukhuset? Det finns nog energier kvar där i form av patienter, men även energier som lockas dit under vår undersökning. Det gamla mentalsjukhuset är kanske inte så tomt ändå. Vi skulle gärna komma tillbaka för ytterligare en undersökning med mer utrustning.